Hur är läget och välkommen tillbaks till ännu mer YouTube-skvaller. Jag är eran host Clue och vi rullar rakt in i dagens nyheter. Vi går vidare och pratar om Amira Kroti som nu verkar ha hittat kärleken. Ja, det är så här att i hans senaste video så berättar han att han har börjat dejta en kille som heter Filip. Och vi fick även se en liten glimt av Filip. Rulla klippet. Jag vet inte, nej men jag älskar den champignons... risotto heter så. Ja, det tog väl 5 sådana. Ja, typ. Nej, 2. Ja, 2. Kul ändå att du har hittat kärlek Amir så du slipper sitta ensam på vinter. Det är sjukt tråkigt att sitta ensam på vinter. Nu har du i alla fall någon att kolla på Netflix med, eller hur? Innan vi rullar in i dagens nästa nyhet så vill jag bara passa på att säga att den här videon är i samarbete med OSM. Online Soccer Manager är alltså ett mobilbaserat spel som finns på både Android och iPhone. Men det finns också på datorer såklart. Vi har förberett här lite grann genom att ta Everton. För i början fick vi ett alternativ att välja en liga. Vi valde Premier League för att det är den ligan jag tycker är roligast. Och vi valde Everton eftersom att mina polare hann före mig och ta United, City, Chelsea, Liverpool, you name it. Och det är det som är så roligt med det här spelet. Det är att i din vänskapskrets och den ligan du väljer att skapa så kan bara en person vara manager för ett lag helt enkelt. Så det gör det lite mer verkligare. Vi kan gå in på transferlistan. Det som också är kul med det här spelet är att alla verkliga spelare som finns i verkligheten som Messi, Ronaldo, Agüero, Zlatan, you name it, de finns med i spelet. Och det som gör det extra roligt är att det är inte alla som kan ha de här spelarna, utan det är just den personen som äger Manchester City som faktiskt kan spela med Agüero och ingen annan. Det finns alltså inga dubbletter. Men här kan vi se på marknaden att någon har lagt ut Agüero för försäljning. Så vi skulle kunna köpa in han i vårt lag, men vi har inte coinsen just nu. Så det, vi får väl försöka arbeta upp det helt enkelt. Vi rockar en 4-1-3-2 formation där vi också valt att använda Walcott lite grann i mitten. Jag vill utnyttja hans pace där. Vi får helt enkelt se om det här var ett bra move eller inte. På sidan här har vi också en meny där man kan välja att någon ska spionera åt dig. Om det är så att du behöver få in nya spelare, du har styrelse, du har sponsorer, läkare, advokat, matchtabeller, scouting, transfers. Du kan ändra din taktik och även kolla in till exempel dina trupper och hur de mår. Man kan också välja att träna sina spelare. Här till exempel träna anfallarna. Vi kan ta Richarlison och träna honom. Boom, så han blir lite bättre. Matchupplevelsen på det här spelet är också väldigt nice för att man får följa med och de har realistiska bilder på spelarna. Man ser ifall det blir ett gult kort, man ser ifall någon gör ett mål och man har chansen att göra lite byten och göra lite andra saker som faktiskt kan förändra matchbilden. Hörrni, jag förstår att det här är ett samarbete och alla pratar gott om sina samarbeten, men helt ärligt, efter att jag har testat det här spelet så kan jag lätt säga att det här har varit det roligaste managerspelet som jag har spelat på min mobiltelefon. Så låter det här intressant? För det första, det här spelet är helt gratis, det är jävligt kul, och för det andra, om ni laddar ner spelet så hjälper ni också mig. Tack så hemskt mycket till OSM som har valt att sponsra den här videon. Bianca Ingrosso sminkmärke Chaya fälls nu för att innehålla sexistisk reklam på hennes nya reklamvideo för hennes läppstift, skriver reklamombudsmannen. Men Aftonbladet skrev så här: Bianca Ingrossos sminkmärke fälls för sexistisk reklam. Bianca Ingrossos sminkmärke fälls för könsdiskriminerande reklam. I annonsen för Chaya Cosmetics syns en kvinna med särande ben fotograferad underifrån. Kvinnan framställs som ett sexobjekt, skriver reklamombudsmannen i sitt beslut. En ung kvinna i underkläder som fotograferas underifrån för att marknadsföra ett läppstift är inte okej. Det har reklamombudsmannen slagit fast när Bianca Ingrossos 24 sminkmärke Chaya Cosmetics idag fälls för annons på Facebook. Anmälaren har gjort gällande att fokus i reklamen ligger på kvinnans kropp snarare än läppstiftet som marknadsförs. Att sälja smink med en ung kvinnas kropp som objektifieras och sexualiseras kan endast beskrivas med att vara könsdiskriminerande och sexistiskt. Det är kränkande för kvinnor i allmänhet, skriver anmälaren enligt reklamombudsmannens beslut. Försvaret.
står för starka, självständiga kvinnor. Bianca Ingrossos företag Beauty Icons har försvarat annonsen. Annonsörens syfte har varit att visa upp sina produkter, resultatet från användandet samt att skapa en kampanj som uttrycker det som annonsören står för, nämligen starka, självständiga kvinnor som peppar och lyfter andra kvinnor. Kvinnor som bryr sig om varandra och är inkluderade, skriver Beauty Icons enligt beslutet. Företaget går också till angrepp mot anmälaren som ligger bakom Instagram-kontot Reklamera. Annonsören blir ledsen men främst oroad över hur kvinnor som säger sig företräda kvinnor försöker att begränsa deras rätt att uttrycka oss. Annonsören ifrågasätter vad detta sänder för signaler till unga kvinnor och till samhället, skriver Beauty Icons enligt beslutet. Inga böter, men ro låter sig inte blinkas. Reklamombudsmannen finner att kvinnan som är klädd i vita kläder och är fotograferad snett underifrån genom hennes klädsel och pose framställs som ett sexobjekt, skriver reklamombudsmannen Elisabeth Trotsig i sitt beslut och fortsätter. Framställningen av kvinnan saknar en tydlig koppling till det läppstift som marknadsförs och reklamen framställer därför kvinnan på ett sätt som är nedvärderande för kvinnor i allmänhet. Reklamen är därför könsdiskriminerad. Reklamombudsmannen är näringslivets självregleringssystem som prövar att reklam följer internationella handelskammarens regler för reklam och marknadskommunikation. Det är inte en domstol eller myndighet och utdömer därför ingen böter eller straffavgifter. Nöjesbladet har varit i kontakt med Bianca Ingrosso som hänvisar till det yttrande som Beauty Icons lämnat till ro. Sådär, vad tycker ni om hela den här anmälan? Tycker ni att det var rätt eller fel? Tycker ni att hennes reklam är sexistisk eller inte? Kommentera det gärna nedanför. Vi går vidare och pratar om Amanda Lundgren och Olle som nu gemensamt har köpt sig en lägenhet i Stockholm. De skrev så här på Instagram. Vi har köpt lägenhet! Ser ni fram emot flytt- och inredningsvloggar? Kolla in min YouTube-kanal Amanda Lundgren. Jättekul för paret och jag hoppas att ni kommer att trivas i eran gemensamma lägenhet. Vi går vidare och pratar om Terrios som nu har släppt sin första svenska låt. Låten heter För fort och finns överallt där musik finns. Min första svenska låt För fort är nu ute överallt där musik finns. Hade uppskattat det så mycket om ni gick in och lyssnade. Självklart lägger vi en länk här nedanför i beskrivningen. Kommentera gärna efteråt vad ni tyckte om låten. Okej, det är mycket snack om Logan Paul och KSI och vem som egentligen vann den här boxningsmatchen. Att det var ett feldömt domarbeslut som tog ifrån Logan Paul vinsten. Vi har Jake Paul som också har kommit ut och sagt att hela det här eventet var fake. Vad det nu ska innebära. Hade det varit fake ifall Logan Paul hade slått KSI? I don't know. Men vi har också Justin Bieber som vägrar att ge sig. Reality, Logan Paul, champion. Varpå Logan Paul svarar I love you bro. Jävlar vad snabbt de två blev bröder då. Jag kommenterade också den här bilden, men det verkar som att Justin Biebers mods eller något sånt där kanske har tagit bort min kommentar. Men min kommentar var typ, ja, den bilden är typ en dröm. Reality, KSI won. Vi går vidare och pratar lite grann om Anis Don Demina och Drelo. Är det någon beef däremellan? I don't know. Men för ett tag sedan så kom Anis Don Demina ut på sin Instagram story och berättade att han skulle göra en Vem är Drelo egentligen? Alltså en intervju med Drelo. Men den här videon blev aldrig av. Man tänkte inte så mycket mer på det. Men kanske har man fått sina frågor besvarade. För att Drelo kom ut med en sjuk jävla käftsmäll till alla som vill göra sig ett namn på honom just nu. Vi gjorde allting själva. Vi kom från ingenting. Vi hade inget förutom oss själva. Alla som inte var där från början, vad ska vi göra med er nu? Sug Jarak. Vi har aldrig sett ner på folk och vi gör fortfarande inte det och det är inte meningen heller. De äldre, rapparna, skivbolagen, YouTubers, influencers. Influencers, YouTubers. Anis Don Demina. Bitch ass n-ordet som försöker hänga på våra punkkulor. Vart var ni när vi inte kunde något? Vad har ni lärt oss? Vad har ni gjort för oss? Hur har ni mage att ens försöka nu? Må Gud aldrig göra mig som dem. Jag vill bara minnas och påminna mig själv och påminna dem som varit med på min resa. Jag kommer aldrig glömma Jagge Pippi for life.
Okej, okay, självklart så finns det ju ingenting som tyder på att det här just skulle vara mot Hanis Don Demina, men jag kan tänka mig att han är inblandad i den här gruppen av människor som Dre Lo pratar om. Så hörni, det verkar inte bli en intervju på Hanis kanal. Vi avslutar nyheterna med att prata lite grann om Baloo som nu har blivit blåst på sin YouTube-lön. Baloo postade alltså den här bilden med massa gulmarkerade... Ja, jag vet inte. Välkommen till klubben. Välkommen till familjen Baloo. Det är så här mina videos ser ut varje dag. Har precis överklagat cirka 40 gulmarkerade videos som kunde generera bra intäkter inför julafton. Känns som man blivit lurad på lönen och det dödar motivationen till att göra det här. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det var allt för dagens nyheter. Om ni har gillat videon, tumma upp den. Prenumerera väldigt gärna på kanalen. Det var länge sedan vi fick en del prenumeranter på kanalen. Så är du ny, prenumerera så att du inte missar vad det är som händer på vårt svenska YouTube-community. Så ses vi i nästa video. Peace!